1, 2, 3, A. Bidrag i integrationsarbetet tycker jag är att påminna om att vi är alla en och samma mänskliga familj. Jag tycker också att vi som kyrka har ett särskilt uppdrag att i Jesu efterföljd möta den som är utsatt. Att påminna oss om att Jesus säger att den som besöker den som är i fängelse, den som är sjuk och den som är hungrig, den kommer också att möta mig. Men kanske den största utmaningen så här några år efter 2015 är väl att verkligen ge de människor som är i vårt land en plats så att de kan ge sitt bidrag till vårt samhälle och till vår kyrka om de vill vara med där. Men att man också på allvar skapar platser som gör att vi blir ett samhälle där alla har en plats på riktigt. Det är också kyrkans uppgift. Integration och inkludering med namnet Det nya landet. Och då tänker jag att det är klokt att ta sin utgångspunkt i det här med migration. Migration. Människors förflyttning. Det är ju faktiskt en del av det att vara människa. Människor i alla tider har alltid förflyttat sig. Det hör till mänsklighetens historia. Det hör till mänsklighetens nutid. Och det hör också till mänsklighetens framtid. Och det avspeglas ju i vår bibel. Den innehåller ofantligt många berättelser om migration och rörelse. Eva och Adam lämnar paradiset. Abraham bryter upp från Kaldén. Mose lever landsflyktig, precis som Josef och de andra i Egypten. Vi har en 40 år lång vandring genom öknen. I väntan på att nå det nya, eller var det gamla landet. Givetvis så tror jag att fler än jag tänker på Matteus evangeliet 25. Där det står: jag var hungrig och ni gav mig att äta. Jag var törstig och ni gav mig att dricka. Jag var hemlös och ni tog hand om mig. Jag var naken och ni gav mig kläder. Jag var sjuk och ni såg mig. Jag satt i fängelse och ni besökte mig.
Och så en sista liten utmaning och inspiration från det bibliska materialet. Så vid första anblicken kanske kan tänka att den där angår inte mig. Den handlar om de som är här. De som är nya i vårt land. Och det är ju utmaningen som också löper från det judiska folket och in i vår egen historia. Nämligen att om det är så att du är landsflyktig, om du hamnar i Babylon, se då till att bidra till den staden där du befinner dig. Se till att den blomstrar, etablera dig där och vara en del av samhället. Så har det judiska folket agerat genom hela historien. Och det har ju sin grund i deras egna texter. Så gjorde ju också israelerna i Egypten. Och så gjorde också kristna när de levde i de städer där kristendomen växte fram. Och kanske tänker jag en dag som den här att det där sista perspektivet är det som är riktigt viktigt. Hur blir vi ett land? Hur blir vi en kyrka? Hur blir vi en stad? Där var och en faktiskt kan bidra. Hur ser vi till så att vi inte stänger ut det, utan vi faktiskt blir en enda mänsklighet där alla får komma med det som är deras. Så att vårt land och vår stad och vår kyrka kan blomstra. Det utesluter naturligtvis inte att vi ska öppna våra hem och vara gästfria. Det utesluter inte att vi ska besöka förvar och Migrationsverket. Men vi kanske också behöver arbeta med det där mer strategiskt övergripande. Hur blir vi ett samhälle där alla får plats och får en röst? Hur kan jag använda min starka röst till att fler får plats? Det tycker jag är både vår enskilda men inte minst också kyrkans uppgift. Att stå på demokratins sida just nu känns otroligt viktigt. Det vi ska göra den här lilla korta stunden, det är att vi ska presentera boken som ni har fått här idag. Och jag skulle vilja säga så här att den här boken, den skulle man kunna säga är samlade erfarenheter från snart 20 års arbete i mångfaldsmiljö. Och den började egentligen i en dubbel upplevelse. Den ena upplevelsen var stora möjligheter. När vi ser hur världen möts och hur människor med olika erfarenheter och bakgrunder kommer ihop. Och vi skapar mötesplatser och sammanhang där människor får dela sina liv med varandra. Oerhörda möjligheter. Och samtidigt en upplevelse av ensamhet. Och 2015 så gjorde vi en stor konferens omkring detta och fick då frågan om vi inte kunde skriva ner våra metoder. De metoder som har vuxit fram i en bok. Och den boken, den har ni fått här idag. Den heter Framtiden bor hos oss. Och innan du går in på den, Kiki, så kanske vi bara ska säga det att detta nätverk hette från början när det bildades 2000 någonstans så här, Nätverket för församlingar med låg tillhörighet. Det är lite deppigt kan man säga. Men ganska snart så bytte nätverket namn till att heta Nätverket med för församlingar med hög potential. Och då har man liksom kommit upp sig lite. Och sen så fick det ett nytt namn. Framtiden bor hos oss. För vi tror att det är så. Och att det som händer och som vi ser, det är erfarenheter som allt fler församlingar kommer att dela inför framtiden. Boken har 10 teman då, eller förhållningssätt. Jag läser inte igenom dem, men det här är dem. De finns, det är de första bladen i boken. En gemensam förståelse handlar om församlingens tanke och organisation. Engagerade, ideella, förtroendevalda och medarbetare. Hur ser den teologiska praktiken ut hos just oss? Och vad vet vi om omvärlden för att kunna möta det som, där vi kan vara kyrka på det sätt vi vill?
När tron förändras, det är många som möter människor som står med ett ben i olika traditioner eller kanske i olika religioner. Hur tänker vi om att vara kyrka i det? Hur tänker vi om att vandra med i det? Visst kan vi öppna upp våra kyrkor för gudstjänster på andra språk. Men vi kan också öppna upp våra gudstjänster så att vi inkluderar fler språk, fler uttryckssätt, fler sånger, fler musiktraditioner och fler åldrar än dem vi är vana vid. Inkludering och större bredd skapar en öppnare och djupare gemenskap. Tillsammans ser vi att vi är en del av något större. Ja, vi hoppas att den här boken ska få bli till inspiration. Den får följa er under dagen och även hem. Så hoppas vi att ni ska få glädje av den. Tack! Tack så jättemycket! En av de saker som vi ser bär verkligen just i dessa miljöer, det är gudstjänsterna. Men där vi också får arbeta mycket med att inkludera olika språk, olika kulturyttringar och låta vår gudstjänst få berikas av det. Och det finns många olika erfarenheter och berättelser om det i den här boken. Och sen så är det en annan erfarenhet också, och det är att vi kan ibland ha en föreställning om att på den och den platsen så fungerar det så här och så här. Men erfarenheten är att det finns ju bara en plats och en tid som vi kan vara kyrka i. Och det är här och nu. Och vad händer om vi verkligen tar det på allvar att det är här och nu? Inte i någon annan tid och inte på någon annan plats. Då kan vi upptäcka de möjligheter som faktiskt finns just här och nu. Det talas mycket om svenska värderingar just nu, och jag vill då tala om en specifik svensk värdering till att börja med. Den är nämligen vetenskapligt fastlagd. Människor i Sverige har tillit. De är tillitsfulla. Människor i Sverige uppfattar i hög grad andra människor som att de i allmänhet går att lita på. Det här har man mätt i studier. Det kallas på forskarsvenska mellanmänsklig tillit. Och just i Sverige och också i Danmark är det här en av de högsta siffrorna i världen. Runt 80% av människorna som bor här litar i allmänhet på människan som står bredvid. I Frankrike, Ungern och Grekland så ligger den här samma mellanmänskliga tillitfaktorn på 20% av befolkningen. I Slovakien och Serbien i jämförelsesiffran 8%. Men tillit är ju inget som bara finns. Det är ingen naturlag. Det sitter inte i någons DNA. Det är resultatet av ett samhällsklimat som i sin tur är resultatet av moral och av lagstiftning och av politiska beslut. I den här boken skriver jag lite om hur tilliten faktiskt har uppstått och vad den grundar sig på här. Vi kan se hur mycket vi hinner med. Men det här med tillit, det är ju något som måste vårdas. Det är ju inte någonting som bara existerar. Och just nu upplever jag, och jag tror att vi är många som gör det, att tilliten urholkas. Att fler och fler känner att de är oroliga, att de är rädda, att de är osäkra. Och därför litar man mindre på varann, på journalister, på poliser, på myndigheter. Och de, oro, rädsla. Vissa är rädda för flyktingar. Andra är rädda för rasister. Många är rädda för förändringar. Jag är rädd för rädsla. Rädsla gör människor irrationella och lätta att manipulera. Och vi ser överallt hur populister och extremister, de lever på att skapa rädsla och misstro. Vi behöver inte prata om den amerikanska presidenten. Han är liksom beyond
verkligheten, tycker jag. Man häpnar varenda gång han släpper en tweet. Men vi kan prata om hur på landsdagarna, Sverigedemokraternas årliga samling, till exempel talar om etablerade medier som lögnare. Det är precis den typen av retorik, att sprida misstro, hacka i tilliten för att få utrymme för sin egen verklighetsbeskrivning. De menar att visst finns det specifika svenska värderingar. Absolut, tveklöst. Många av dem är helt underbara. Men de rör på sig. Det är rörlig materia. Det är det Jimmy Åkesson inte fattar. Han tänker att han tar en liten del av tidslinjen som utgör historien och säger här. Det som uppstår här runt 1843. Det är svenska värderingar. Tanken är att visa på vägar in i det svenska samhället och framförallt för personer som har varit i Sverige länge men fortfarande inte finns in i det svenska samhället eller har speciellt god svenska. Ja, vilka är vi? Nej, vilka är vi? Det är församlingarna Kortedala, Bergsjön men också Örgryte som finns med i det här sammanhanget. Och sen är det Hesjöns folkhögskola. Det som vi tycker är väldigt roligt är ju när någon socialarbetare kommer tillbaka med sin klient och säger att nu har den här personen börjat prata svenska och börjat ta för sig utav möjligheter. Oftast är det personer som har gått länge hos sin socialsekreterare och det har kanske inte hänt så mycket under ganska många år. Och så kommer man in i en verksamhet där man blir sedd, hörd och så börjar det svenska språket fungera. Så det är väl det som är vårt mål, det är ju på något sätt att de ska komma vidare till antingen praktik eller till en utbildning som kan leda till jobb. För poängen är hela tiden att få in dem i det svenska samhället för att kunna försörja sig själva. Vi skulle kunna ta ett teologiskt grepp på detta och kanske prata om Gudsriket som målet för vårt arbete och allt vad ni vill att människor ska göra för er. Det ska ni också göra för dem som en hjälp på vägen att nå målet. Eller någon mer avancerad teologisk utläggning som den vi fick av biskop Susanne eller som finns i boken i de olika teologiska utläggningarna av Henrik Törnqvist. Men jag väljer att börja i det samtida sekulära betecknandet av det vi gör. De där orden vi hör i debatten som är så mångtydiga och omdiskuterade. Och nu får ni gå tillbaka till era bikupor och sitta två och två ett par minuter och berätta för varandra vilka av de här orden ni själva använder. Hur ni definierar dem, vad ni tänker kring dem och vad ni känner för dem. Och så kan ni ta hjälp av de här cirkelbilderna i samtalet och försöka att koppla, om ni inte kommer igång med samtalet, försöka koppla ord till bild. Men först vill jag veta, vem är du, Abdullah Bashiri? Abdullah heter jag. Jag bor i Kongsbacka och jag läser ord omsorg på Aranes gymnasiet. Spännande. Hur viktigt tror du att språket är för integration? Jag tycker den första nyckeln för integration är språk. Sen att om man kommer in i samhället så man måste lära sig svenska språket. Ja. Vad tror du händer om man inte får möjlighet att lära sig språket i det land man bor i? Då känner man sig ensam, tror jag. Kanske man blir deprimerad under sitt liv, tycker jag. Men du, vad är ditt tips? Vad är ditt knep för att lära dig ett nytt språk? Göra arbete i skolan. Lyssna på musik, titta på film. Gå på alla aktiviteter som får man. De kan hjälpa mycket. Och ha kontakt med människor. Som,
som inte pratar samma språk eller modersmålsspråk. Du, hur länge har du varit i Sverige nu? 3 år, snart. Bra! Du, hur upplever du? Vi svenskar pratar ju på ett sätt. Och pratar vi på något annat sätt? Använder vi språket på något annat sätt än vad du använder ditt språk? Jag tycker svenska språket är lite går ner och upp och ner och upp. Men mitt modersmål är liksom lite rakt, tror jag. Men är det rakt även hur man säger saker? Säger man saker mer sådär? Ja. Jag tycker du inte gör det här bra. Mm. Eller är vi mer så här också? Nej, lite rakt tror jag. Nej, det är rakt. Inte där. Som svensk. Nej. Liksom går ner. Nej. Mm. Bra. Du, vilket ord tycker du är det vackraste ordet på svenska? Förget mig ej. Bra! Det var fantastiskt. Ett stort tack till dig, Abdullah, tack som ville komma hit. Tack. Tack. En applåd. Hej, Linda heter jag. Jätteroligt att få vara med er här idag. Jag har arbetat med integration i snart 6 år. Och måste säga att ni i kyrkan är min favoritpartner. Ni är, precis som biskop Susanne sa, ni jobbar långsiktigt. Och det borde alla som jobbar med integration göra, men tyvärr är det ingen självklarhet. Så de här nycklarna som ni har pratat om idag, språket absolut, arbete absolut och känsla av sammanhang och tillhörighet. Och allt det här hänger ihop. Hur ska man få språket om man inte umgås med någon som pratar det språket som man ska lära sig? Den skolan jag jobbade på, då var det en liten pojke som kom fram till mig och tyckte att ja, Linda, Sverige det är ett sånt märkligt land. Det finns ju inga svenskar. Och då hade han varit i Halmstad, i Stockholm, i Malmö. Nej, utan vi är experter skulle jag vilja säga i Sverige på att inte mötas. Du är så mycket som entreprenör, ordförande i Sveriges syriska riksförbund och du är även verksam som imam i Angereds islamiska församling. Det är ganska coolt, det är ganska tungt, ganska många saker. Men vem är du? Ja, jag behöver nog fundera kring den här frågan. Vem är jag? Jag kan först säga wow till wow. Det var verkligen så starkt. Bra jobbat. Ja, jag kan först säga att jag är ju kanske en ung flicka som tyckte aldrig om orättvisor. När jag föddes i Kuwait till en syrisk familj. Som kände liksom att man lever alltid i det här liksom pojkar, flickor, vilket jag inte verkligen kom överens om. Liksom att för mig var det här jättekonstigt. Så det gav mig alltid den här känslan, liksom, nej det stämmer ju inte. Någonting måste ändras, jag måste verkligen kämpa vidare. Och på något sätt så har jag hamnat här i Sverige. Men varför tror du att föreningslivet är en god väg in till integration? Ja, jag tycker att föreningen ger oss möjligheter till att jobba med det vi brinner för. Utan att känna liksom att jag gör det här för att det är någonting som kommer att bidra till mig ekonomiskt till exempel. Jag har inte liksom samma krav som om man är anställd liksom någonstans. Där är man lite mer friare. Jag känner liksom att jag har ju gått om tid, erfarenhet, varför inte liksom göra någonting som samlar oss liksom ihop. Så föreningen för mig, liksom speciellt första föreningen jag blev aktiv i liksom här i Sverige, var ju den mötesplatsen där jag fick träffa liksom folk från hela världen. Och det var det som var ju liksom annorlunda, för att okej, men jag kommer från den religionen jag kommer ifrån, men jag har aldrig träffat några som kommer från det landet eller det andra landet, eller, och inte liksom naturligtvis några från Sverige. Och sen plötsligt så satt vi där, vi var ju hur många olika nationaliteter som helst, och det var för oss liksom första gången vi fick mötas. Jag var så aktiv att jag kom in i styrelsen några år efter att jag började. Jag kommer ihåg första meningen som jag verkligen vågade prata när vi hade en sån här diskussion i styrelsen. Och då sa jag liksom till liksom på mötet, så sa jag så här liksom, vi ska translate inshallah. Och då skrattade liksom alla styrelsen för att, ja men du använder 3 språk,
på en och samma mening. Ja, men det var då jag började verkligen prata svenska utan att jag ens behövde fundera i hjärnan innan. Jag behöver inte förbereda meningen utan jag kan ju bara liksom prata så här. Stort tack, en applåd. Vi har en katolsk kyrka som drivs av katolska munkar från Polen, men det finns också en latinamerikansk församling och en arabisk talande katolsk församling. Vi har en shia-moské som egentligen håller till i en taekwondo-lokal. Drömmer om mera lokaler och man köper in sig lite i huset, så nu har man köpt in sig i princip i omklädningsrummet. Så det kommer att bli lite mer lokal där om man hoppas. Sen är det många som inte har någon egen lokal, den här får vara en symbol, för det finns många sådana här i vårt område som vi ibland slarvigt kallar källarmoskéer. Det kan vara någon tvättstuga eller någon annan liten lokal i källaren, och det finns, ibland så är de mera etniska grupper. Det var det språket som kräver. Optisk församling, vi har syrisk ortodox församling, vi har armensk ortodox församling. Vi har en syrisk, assyrisk ortodox som heter Österns gamla församling som också finns i vårt område. Valet har liksom vi diskuterat och pratat om det. Vi har pratat om hur aktiva man kan vara liksom i Angered. Vi kan prata om situationer. Vi har träffat olika chefer, personer, poliser ibland som försökte lyfta olika bilder och berätta liksom lite mer om vad är det vi behöver jobba med liksom tillsammans. Sen har man kommit ibland även med sådana här fina och ibland lite jobbiga diskussioner. Sen har vi då fortsatt det här under ett par år och sen har vi känt att det vore spännande att få mera ordning på det här och se om vi kan. Så vi har beslutat oss för att bilda ett interreligiöst råd. Så vi tror att vi är ganska unika i Sverige för vi har också politiken med oss. Så den första ordföranden i stadsdelen och första vice och andra vice. Så hos oss är det en moderat, en socialdemokrat och en vänsterpartist. Och så finns stadsdelsdirektören med. Och för mig har det blivit att Svenska kyrkan är som ett stort ankare. Och jag är som en ankarlina som far runt lite som fotfolk. Ute på det stora, stora boendet med alla kvinnor och alla barn. Och jag tycker verkligen att vi måste värna om kvinnorna särskilt. För att de ska orka med att vara mammor till sina barn. De kommer från en hemsituation där alltihopa har flugit i luften och sprängts. Inte rent praktiskt alltid. Men familjen har splittrats. Mormor finns inte med. Farmor finns inte med. Systrar finns inte med. Kvinnorna sitter isolerade uppe i sina rum med sina barn. De har en man. Nästan alla som jag träffar är bortgifta som väldigt unga flickor. Från 14 år och upp. Tack vare Karvans brobyggeri så har vi också kunnat samla konvertiterna i stiftet. För vissa församlingar har kanske bara en eller två. De konverterar i sin församling, men sen har vi haft läger som stiftet har hållit i där vi har samlat alla. Vi hade ett läger i Stilla veckan och vi ska ha ett nu igen här i höst. För konvertitlägren fylls på 2 timmar är det fullt med folk som konverterat. Och av de lägren bildas det sen återträffar också efter att de fått lov att träffa varandra. För de är ofta väldigt ensamma i sin situation. Och de samlar folk? Ja, det sprider sig via dem också. Alltså, så jag har bett om att de ska skaffa så. Kvinnors grupp, alltså. Bara kvinnor. Ja, och då ska... Så att det sprider sig väldigt mycket och det visar också att kyrkan är ute. Vi är liksom i fas med vad som händer där ute. För att det här med språkaffär, och det säger vår referensgrupp. För många av dem så är det borta. Det är inte intressant längre. Alltså det stadiet är passerat. De vill komma vidare. Vi är också ute i församlingar som vill utveckla sitt arbete. Det var senast nu i Ronneby. För några veckor sedan, att vi samlar personal, nyanlända och ideella och pratar kring vad är det ni vill göra, vad vill ni och vad krävs för att komma dit. Idag är det nog en väldigt tydlig känsla, även oavsett var du kommer ifrån,
så är det du själv som liksom får tala om. Jo, men jag känner mig hemma här, alltså känner jag mig som svensk. Mm. Hade man ställt frågan för en 30 år sedan så hade nog svaret blivit att ja, men det är ju när man är född av svenska föräldrar som hade varit klockren. Mm. Men saker och ting förändras ju. Det räcker kanske ibland inte att känna sig som svensk om inte andra människor tar en i anspråk som svensk. Mm. Man går och väntar att andra ska se mig, kanske uttrycka det. Om man inte får det bekräftelse, det kan kränka en, det kan knäcka en på något sätt. Och då blir man aldrig, man hittar aldrig något hem för att man, ja men de ser mig inte som svensk. Då känner jag att kanske jag inte är det, eftersom de inte ser. Så det kan vara både och, det säger jag. Vilken är din främsta identitet? Är den geografisk? Mm. Det var ett hörn då, alltså europeisk, svensk, smålänning, stockholmare och så vidare. Är den politisk, filosofisk eller religiös? Eller är din identitet kopplad till ditt yrke eller intresse? Eller något annat? Det är också en intressant följdfråga på det här. Men det finns ju alltid personer som har synpunkter på när man är svensk eller inte och hur mycket rättigheter man har att bo i det här landet om man är eller inte är det. Det är det som är den stora integrations... fråga, eller problemet är i debatten idag. Anna Salén heter jag och jag jobbar i Tanus pastorat som sagt och som integrationssamordnare där. Vi arbetar så att vi vill skapa mötesplatser för folk att få en möjlighet att lära känna varandra. Och grunden till varför vi tänker att det är viktigt, det är att vi tänker att de man känner, de slår man inte. De man har hälsat i hand på och fått en första kontakt är det lättare att bygga vidare en vänskap med. Så vi startar Café Mångfald. Café Canissa, Global Café, soppluncher, vi tar in språkpraktikanter från SFI, temakvällar som är intressanta för de här gammelsvenska att komma till. Och de nyanlända bjuder vi in specifikt med mat och kultur. Så det blir ett enkelt, neutral plattform att träffas på. Och så får de lära känna varandra. Har man lärt känna varandra så faller rädslor och fördomar. Vi samverkar också i ett nätverk i hela kommunen där kommunens integrationsenhet, familjecentraler, Rädda Barnen, Röda Korset, vuxenstudieförbund, skolorna. Alla, när det kom så många flyktingar, så var det, alla var där och ville göra någonting men var ingen som samordnade. Och då blev det vi som tog tag i det som kyrka. Det är liksom grunden för alltihop också. Så att, vi gör saker gemensamt, där vi liksom likvärdigt går in med insatser. Och det finns ingen rivalitet, vi tänker bara positivt. Så att, det har inte funnits några konflikter här. Det är toppen. Hur Gud ser och hör vår nöd. Du älskar och väntar och vet. Du älskar och väntar och vet. Kändes det som att nej, men nu ska vi pröva någonting nytt. Så en dag och så försöka få ihop hela stiftet och så att man att församlingarna kan berätta om vad de gör. Och det känns ju som att det har varit ett delande, så det känns jätteroligt. Ja, och sen Susanne i morse, alltså att dra de här historiska stråken om att vara på vandring, att vara på väg, att det liksom är mänsklighetens situation. Men sen är det väl det här delandet, tror jag, och att några höll i workshops och så den ena stunden och nästa stund gick de själva på en workshop och lyssnade. Att det liksom, så jag hoppas ju att människor ska ha glädje av den här dagen. Alla, man tar.